Hallå där. Skoffer där. Jag är precis hemkommen ifrån Nether. Jag har sprungit runt och hämtat lite både osmium och kobolt och diamant och lite sulfur och massa annat loot jag fick tag på. Lite mushroom, glowshroom heter det ju såklart. Och olika färger så. Någon ethereal, alltså döda någon wisp och ja, spindlar och grejer. Jag slänger in det mesta här. Jag fick en där. This weapon hits like a wet noodle. Ja, så det var, gjorde, tjänade ingenting på att få den så. Men. Sen Enry Shard och Sloth Shard. Magma Cream. Slime Ball igen. Och här förresten, för det har jag fler. Och även den där skallarna. De gast... Flame String har jag också där förresten. Så kan vi lika gärna slänga in dem också. Då gör vi så här. Vi hämtar även hundtungan och de där. Och de där. Och de där. De, vi tar de här också. Inte vapnen. Oh, vi tar vapnen också. Så här förvarar vi bara alla ores och netherrack och sånt där. Och sen får det här... svärden behöver vi nog inte... Då får vi nog fixa en egen kista till. Men jag dumpar in allting annat här som är drops. De där guld. Ja, de la jag där allihop. Där har jag mina verktyg. Där uppe har vi sådana. För här börjar det bli lite fullt. Ska vi se här. Jag kan slänga in någonting mer där. De här ska vi ha där också. Shards och essence. Har vi något mer? Vi gör så här. Shards, vi dubbelklickar. Så shard, allting som heter shard, lyser då ser vi den där. Sen kan vi testa det här. Som jag, att man gör ett, en sådär. Där, nej, shard. Och sen gör jag en sån där. Och sen så skriver vi, vad heter de här då? Essence, bara för att testa. Ja, då fanns det inga fler sådana. Men den här, då är båda de två gråmarkerade, eller ljusmarkerade, allting annat mörkmarkerat. Sen kan vi testa dessutom att vi slänger med ytterligare en grej. Vi kan ta, ja, ska vi ta flash kan vi söka på. Så, då blir de också. Och sen vill jag veta på, nej, då kan man lägga till fler saker så. Undrar förresten om jag kan göra på samma sätt. För det här också har vi ju snabbel, om man skriver ett snabbla. Om det funkar att ta allting som hör till, till exempel modden Natura. Det gör det. Allt som har Natura. Jag tror det funkar kanske om man skriver bara Natura. Ja, det gör det också. Så man måste inte ta, men då dyker även allting upp här som, ja, där har det i namnet, inte bara i modden. Skriver ett snabbla framför så är det bara de som är i modden. Ja, strunt samma nu. Ska vi ha något mer härifrån? Nej, det får räcka. Slänger vi in de där svamparna här. Vi har i och för sig svampar där borta. De har flyttat hit. Men... Nej, Wishroom, de får vara kvar där. Och de andra svamparna. Och sen in med de här där uppe. Den och sen de där. Guldnuggetarna. Jag tänker det därför. Jag har ju ingots här. Ska ha med nuggets här också någonstans. Var kan jag ha dem så att de inte stör ordningen så mycket? För här uppe tänker jag ha de där, vill jag ha på samma system. Nej, det passar inte in där. Vi kan slänga dem här uppe. För den, ja, det är inte så stor. Så, och sen alla svärd slänger jag också in någonstans. Svärd och rustningar kan vi ta någon annanstans. Och där har vi växter.
har jag den där? Det är lite blandat i den också. Nej, vi slänger in det här. Det är inte så noga. Vissa saker orkar jag inte ha perfekt sortering på. Men, och det här är också en enda stor röra. Så den här är ju lite grann som den där. Här är det däremot bättre ordning. För här har jag då... Ja, ni vet. Då ska vi se. Jag ska ha... sortera ihop det här. Jag har ju hämtat massa osmium här. Jag tänkte att jag skulle ta och förstärka min... Jag har ju redan gjort ordning hammaren. Så att den är... Jag ska se, kontroll. Den är full osmium. Behöver ha mer mat förresten. Det gick åt en hel del nere i nether. Så. Där var jag titta. Nej, det var här på jag titta. Den här skulle jag vilja ha lite starkare. För den kan man slåss med. Visserligen kanske inte lika mycket som den här. Men den är snabbare. Och den är fortfarande bara järn. Så den skulle vi kunna uppgradera. Jag skulle även vilja uppgradera. Jag har börjat förresten. Min yxa så den hugger snabbare. Och... den här vet jag inte. Jo, men det kan vara bra att hugga lite snabbare med den också kanske. Jag vet inte. Eller också för den vara kvar. Sen gör vi spaden. För då har jag en spade och en yxa. Ska jag hugga någon enstaka som en kista, då vill jag kanske inte hugga så jättesnabbt. Så att jag råkar hugga sönder det som är bakom också. Så att vi tar och uppgraderar de där två, tre. Där är full och den är full osmium. Och jag tror att osmium är bland det högsta som enligt boken. Vi ska titta, var har jag boken? Den ligger kvar också här. Där. Vi tar ur alltihop. Så. Har det hänt någonting mer i boken då? Nej. Och vi var på... Det är alltid fel. Den. Den här är klar. Och det, enligt den här så är det ju kobolt och sen manilium harvest. Men då harvestar man ju osmium. Vilket jag gjorde nu med... Jag gjorde om det där till manilium, va? Var det inte så? Och sen har jag gjort om det till osmium. Ja, jag kommer inte ihåg exakt. Och sen har jag fått lite där. Ja, precis. Så här nu, då är det den här. Och varför kunde jag inte göra den här? Jo, då för att den där behövde ha ström. Så var det. Och här är det för att jag måste lära mig hur... Jag gör, för in gasen i flaskan och hitta gasen. Så att här är jag lite fast. Här, den är ju klar. Det är inga fler upplåsta. Utan det är när jag gör den... ska jag se här. Är det den här? Nej, såklart inte. Den där. Är det inte heller. För här är det en massa djur och grejer. Det skulle man kunna ge sig på nu. Men jag har förberett lite grann. Vi ska se här. Det var inte där jag förberedde. Nej, det var där uppe. Och sen har jag förberett här. Jag kom på att jag skulle kunna göra en traveler's belt. Bara en kista, aluminium och läder. Och sen slänger man in den i bubbles-menyn. Men här var det inte alls det. I... Den är det ju såklart. Där ska den här in. Så, och trycker på B, då öppnar ju den här menyn. Bobbles-menyn. Så det får vi ta ändra. Men ni ser att nu blir det tomt här nere. Försvann alla mina verktyg. För nu har jag dem i verktyget. Det är i verktygsväskan. Trycker på B en gång till. Så att den måste vi ändra knapp på. Frågan är vad vi har för knapp som är ledig. Vi går in i menyn här. Och då ska vi, frågan om vi ska byta bort Bobbles inventory, för den kan jag alltid klicka mig fram till. Och då tar vi bort, jag sätter escape, så tar vi land på den. För jag kommer ju alltid åt den här vägen. Och sen har vi den andra här. Bara titta lite grann vad det är för någonting. Visst, ja, okej. Okay. Ja. Så, då funkar det att skifta. Jag ska testa en grej förresten. Om jag tömmer hela den så att det inte någonting försvinner, så lägger jag in en sån. Trycker på B. Då dök de andra fem upp. Men nu ser jag, nu skiftar det. Jag kan flytta på. Vänta, nu gör jag så här. Lägger den här istället. Så, nu ser jag att det är olika. Bara en... Jaha, men den flyttar på sig. Dumt exempel då. Tar vi saxen istället. Så. Och då flyttas den... Sluta krångla. Så. Och sen hit och sen lägger... Men... Åh, irriterande.
måste jag gå tillbaka hit och sen så, nu. Då när jag har den där. Och sen gömmer vi den och sen tar jag av mig bältet, tänkte jag. Vad händer då? Då fick jag inte tillbaka den. Och testa så här. Sen slår jag upp den. Och sen lägger jag tillbaka den i den här. Så trycker jag på B. Då finns den kvar. Så att på något sätt så kommer den ihåg, även om jag byter bort den. Jag tänker lite grann också på om man dör och sådär, så att inte grejerna försvinner i den. För jag vill ha, ibland så vill jag kunna swappa bort alla verktyg. Och bara ha, till exempel när jag håller på uppe med, vi ska ha ett sånt exempel alldeles strax. Som jag förbereder, har så här till exempel. Och sen springer vi upp här. Jag fixar det här med verktygen sen om jag hinner. Vi ska se. Men nu har jag förberett lite grann här. Jag sätter upp en kista till här. Så vi har tre stycken olika grejer vi ska göra. Och det är i boken så står det med någonstans. Oh, ingen aning vad det var. För den där och den där har jag fortfarande inte fattat varför jag inte fick den. Så vi ska testa och göra dem igen sen. Någon gång. Här ska vi göra en terrestrial agglomeration. Agglomeration, ja. Plate. Då får vi terrestrial. Och sen så var det någon mer som var upplåst. Den där uppe också upplåst. Då ska vi göra en champion table och en mana pylon. Och okej. Okay. Man behöver inte ha why would you use 15 av bokhyllor när man kan ha två stycken sådana pylons istället. Men det var inte det vi ska göra nu. Det var inte det jag har förberett. Är det då jag har förberett? Är det... Det där är böckerna och det där var... Nej, det måste vara... Är det något här jag har förberett? Åh, irriterande. Nej, vi chansar helt enkelt och kör. Nu gör vi så här. Nu trycker jag på B. Ta fram den andra, hotbaren. Så nu ligger de här gömda i den här. Jag kan inte swappa nu. Och jag undrar, jag skulle vilja se dem fortfarande liksom dolda någonstans så här, men ja, jag får lita på att de ligger där. Sen tar vi ur alla de där och slänger in i den här. En sån. Det här, det ser ni, nu ska jag göra creeper för den. Om det stämmer. Och sen ska vi ha den där och slå där och sen så där. Sen upptäckte jag en sak. Om du tittar på den här staven nere i här nu, så ser ni att det är en blå och en orange och en grön. Håller inne skift och högerklickar ut i luften, då försvinner den gröna. Så där ser man, man behöver liksom inte testa så här, utan man ser att den gröna är framme. Så att det ser ut som att det är tre stycken kristaller, vilket jag trodde det var först. Det är då man kan liksom styra om de här och rikta dem mot något specifikt. Så det är bra att veta. Och då, även när man hänger ifrån den så syns ju det där lövet, eller vad det är för någonting, blad. Löver, det är väl blad som har fallit till marken. Det är väl det som är definitionen på det. I alla fall tycker jag det. Ska vi se, är den här klar eller? Ja, det ser ut så. Nej, det såg bara ut så. Kom igen då. Händer ingenting. Är den här? Den är full. Nu. Okej. Okay. Det kan ha varit, måste ha varit jättelite kvar. Alltså. Så. Då har vi en Creeper Soul Seed. Och då kan vi lägga upp den. Sen går det åt alla. Vi kan ta utom den där. Här har jag fixat då. Det är massa grejer till den här. Jag har hämtat dem. Och det här kommer jag inte heller att vara det för någonting. Men vi pumpar in det här, får vi se. Alltid blir det något spännande. Så. Och sen slår vi till den. Det är något lila fram. Nej, jag har inte boken framme. Det får gå helt enkelt. Åh, sakta det går. Nej, det hjälper ju inte att rikta om. Men vi skulle kunna fylla på
Det går inte snabbare i alla fall då. Kanske det. Vi gör så här. Okej. Varför? Det var inte riktigt så jag skulle göra. Jag höll inne skift när jag slog på den. Jag skulle hålla inne skift nu så att de där droppar rakt ner och suger in sig sådär, tänkte jag. Så att de blir... Blommorna äter upp dem. Ja, så fort jag släpper ner... Jag måste hålla inne skift eller också ta av mig bältet. Eller inte bältet, utan den här ringen. Så. Och sen så riktar vi den här direkt mot den där. Då blir den klar direkt bara för att... Nej, det var nog inte därför. Men, så, och sen slänger vi dit den och sen slår vi. Då fick vi infused shards... Nej, shard seeds. Aha, det var det. Och sen så var det sista. Och det här är ju gul. Det måste vara sulfur. Ja, sulfur är det här. Sulfur seeds. Och det har jag gjort än. Ska vi titta i boken igen. Oj, massa grejer. Nej, det saknas någonting. Saknas det någonting eller är det fel på något annat sätt? Ni tycker på B. Får tillbaks. Sluta bläddra, jag måste dutta till på det verkligen. Vi kan ta de här förresten. Creeper soul seeds och vi tar... de här är sköna att slippa göra. De här kommer vi få massor av sen. Så att, det är alltså... Nej, är det amber seeds? Nej, det kan inte vara. Det måste vara... Jag står inte ens med här. Vi gör den i alla fall. Då ska vi se. Jag tror det var sulfur seeds. Så. Nej, vänta nu. Det ska vara 4 stycken extreme essence till den. Det är därför. Slänga ur den där. Och så plockar vi tillbaka dem. Oj, det var inte riktigt meningen. Nej, jag trycker på B så jag får en tom så här och så gör jag så här. Så. Lägger upp dem alltihop och trycker på B igen för tillbaka den här. Så. Den måste vi alltså ha lite på den här. Allting in här. Den och... inte de där, för det var inte strong essence. Det räckte inte alltså. Vi behöver ha... Så ser essence. Det är... strong essence. Vi behöver ha extreme essence. Och då behöver vi ha en Extreme Infusion eller en Master Infusion Stone. Och en Extreme Infusion Stone gör man utav alla de här grejerna. Så att vi behöver ha... Jag skulle ha tagit dem. Måste jag ju odla. Ah, ja. Vi springer ner och odlar de här. Sen så ska vi i nästa avsnitt ska jag ha odlat upp de här så att vi får frön till att göra en nästan nivå av de här. Men nu börjar vi med att inte ta trappan ner utan vi hoppar den. Lite pinnar. Lite fler pinnar. Och här har vi uppe i... Ja, det är rätt högt. Vi tar bort dem där. Och dem där. Och sen så planterar jag en sån. Och drar upp den. Det här är bara tillfälligt nu då. Men den ska få sprida sig först. Och sen... Så där. Och sen har vi en creeper. Så. Och sen upp med den. Så, ja, nu fick vi en sån. Det gick ju snabbt. Men det var inte meningen. Jag gjorde flera såna här igen.
Det går åt när man vill snabba på processen. Så här. Så där, då får det där stå och sprida sig. Visst, jag skulle kunna slösa dem där och få fram sådana essens så att jag får färdigt med det där. Men nu har jag sagt vad jag skulle göra. Jag ska ner och fixa till, börja fixa till de här. Men då ska jag med mig lite osmium. Osmium. Inte mycket det går åt. Det går åt ganska mycket tror jag. Jag sparar 20. Jag tar hälften till att börja med. Det här blir 40 stycken tror jag, om jag räknar rätt. Vi kör en ljus på den. Och den smälter man först i en blast furnace. Då slänger jag in den här. För det här kommer ta lite tid alltså. Då behöver vi ha mer såna här. Och där har vi två hela stackar dykt nu. För min automatiska grej här fungerar rätt så bra. Så då kan vi pumpa ur. Ta en hel stack sådana. Och dumpar in där så får de mata in sig självt här. Så, det matar väldigt snabbt faktiskt. Sen får det här stå. Och sen ska de in här. Där var det helt tomt. Och sen ska det smältas. Och sen ska jag göra ordning de olika grejerna här. Men det tror jag inte ni behöver. Eller ni behöver inte titta på det. Jag tror inte det är så många som är jätteintresserade heller så. Men här ser ni att här behöver jag ha en broad axe head och en large plate och en tough binding. Och den här broad axe, den kräver 8 stycken materials. Den här kräver 8 stycken. Och sen så var det den där som saknades så. För att göra kontroll. Tough binding. Det är det jag har här. Och den kräver bara 3. Så att bara för att göra någonting så kan vi göra en sån. Medan vi väntar på det här. Och då fanns det fler färdiga. Och då kommer jag stå och hålla på så här ett tag. Och sen dessutom, förutom att vi ska fixa den där strong essence nästa avsnitt, så måste jag bara visa en liten teaser här. Vad jag har gjort. Jag har börjat gräva ner här. Vänta nu. Grisen kanske inte alls har rymt. Och likaså kossan. Den här kossan kanske till och med har glitchat bara. Nej. Jag tror faktiskt de spånar på gräsmattan här tror jag. Så kan det faktiskt vara. Visst, de hoppar som, jag vet inte vad, men de borde inte kunna hoppa över. Det måste vara mer trångt än så för att det ska, de ska kunna hoppa på varandra tror jag. Om det ens går då. Så att de spånar då. Men här borta ska jag ha byggt grävt neråt. Jag fick för mig att jag skulle göra en ny nedgång här. Jag var ju nere här först, men det var så jobbigt att hålla på och gräva ner där för att leta efter saker. Jag vet inte. Om det fanns så mycket tänkte jag inte på, men jag vill i alla fall utforska lite mer. Så att jag grävde ner här. En bit till bedrock och så har jag grävt sådär. Och hittade ju lite luftrum. Sådana här. Ska vi se, vi kan visa, för jag gjorde ett avstickare här. Sådana här ställen. Och det finns ju lite gångar och sådär, så att jag tänkte att det kanske finns någonting i gångarna. Och istället då när jag hade utforskat dem där så grävde jag en ny gång, för det här gick ju inte att hålla på med att springa ner här varenda gång. Så att här ska jag bygga en trapp sen, men jag kan visa nu. Frågan är om jag ska hugga bort taket redan nu. Ja, jo. Det blir ju ett högt i tak. Nej, nu. Det där blev fel. Det var ju siktat jättetokigt. Det var där jag var rädd för skulle hända. Men det var inte så jag hade tänkt göra. Jag skulle ju slå. Ja, nu kommer det hända igen. Men jag har satt facklorna okej, tror jag. Så att där skulle jag sätta den. Och sen så snyggar vi till. Oh, det här kommer inte funka heller. Nästa steg blir också lika tokigt. Ja, jag får fixa till det där sen också. Jag springer ner här för att ni ska få se vad det här jag skulle visa. Och så att vattnet slutar innan. Ja, så här kommer upp också. Jag hittade en sidostickare här. Eller jag kom in i. Nej, jag grävde bara runt här. Så var det. Och sen när jag kom ner i botten här. Ah, kom igen nu då. Sluta rinn.
alldeles för mycket vatten. Så hör ni. Jag hörde på ett annat... Jag kan inte andas här. Kom igen nu då, vattnet. Snabba på. Det är vattnet för att jag drar på tiden. Jag ska slå ett snäpp till med hammaren här, tänkte jag. Åh! Jag slår här. Ser ni där? Trä. Vad är det här? Jo, ett gruvsystem. Så här ska vi ta och utforska nästa gång, tänkte jag. Det finns lite räls och sånt där. Jag trodde inte det fanns sånt här faktiskt, men det gjorde det visst. Men jag täpper igen här igen så att ingenting kommer upp och hälsa på i onödan. Sådär. Och nu måste jag hoppa och slå i huvudet i taket. Det här vill jag ha bort. Därför jag ska sätta trappor här. Det var allt för idag. Får jag tacka att ni har tittat, så syns vi nästa gång. Den här spaden ska jag uppgradera sen. Men vi säger så. Ha det bra. Hej då.